Till Kenneth Kindbom vill jag säga så här att man kan ha respekt för de som anser att man inte ska flyga överhuvudtaget och av miljöskäl avstår detta. Men det är faktiskt så att regionen behöver en flygplats av logistiska skäl, och det är viktigt. Så länge vi inte har fått en höghastighetstågbana så är vi överens, en bred politisk majoritet överens om att flygplatsen behövs. Det är bara det vi har diskuterat med socialdemokratin, det är en hanteringsfråga hur ärendet har beretts. Det finns alltså en bred majoritet för att det behövs en flygplats. Nästa bit som du sa att det är driftskostnaderna. Det är faktiskt så att alla de här pengarna som finns är till för att belägga banorna. Och man fick upp pengen ytterligare på slutet för att beläggningskostnaderna hade ökat. Så det blir inga ytterligare investeringskostnader i det hela. Men det är klart att du har inte fått chansen att vara med i de diskussionerna på samma vis. Så att jag förstår att du var oinsatt i den frågan. Likaså finns det och pågår det också stora diskussioner med olika intressenter som är beredda att medverka. Att på olika sätt hitta lösningar för att driva flygplatsen. Men det sker ju faktiskt fortfarande ganska slutna rum, för det fortfarande ligger inte under offentlighetsprincipen. Jag vill ändå fråga dig, är du definitivt beredd på att lägga ner flygplatsen imorgon, eller är det bara så att det är ett litet spel för gallerierna för att vara populära att använda 10 miljoner till annat? Genmäle Kenneth Kindblom. Nej, ordförande och Nils-Erik. För Vänsterpartiets del så har jag sagt detta, och det står Vänsterpartiet för, att bäst föredrag för Jönköpings flygplats ur miljöskäl är förbrukad. Vi är beredda att acceptera en nedläggning när samhället, så att säga, staten frånträder detta. Och vad du säger, att det finns, så att säga, ett starkt regionalt intresse för att vara med i detta. Men vad finns de här då? Plocka fram en enda en. De borde ju varit framme idag, så ni har, så att säga, ett förhandlingsgrej. Och titta här hur många som är med och vill satsa pengar på denna flygplats. Vilka operatörer finns det? Vilka företag? Är det landstinget? Eller vem är det som finns? Va? Allihop de här har ju sagt nej, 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 nej. Ja, men inse då att spelet är för gånget, va? Flygplatsens miljöskäl och så vidare, den här finns. Det finns inte det behovet egentligen. Det kan vara svårt att inse det emellanåt, att vi vill, så att säga, bevara det vi har så långt som möjligt. Men flygplatsens bäst föredrag, den är passerad. Slutreplik, Nils-Erik Davelid. Du får ju bestämma det. Antingen så har du bestämt att den ska läggas ner oavsett. Och då kan man acceptera att den uppfattning står ni för och den står inte vi för. Vi tycker att den behövs. Men samtidigt kastar du in det att inte har intressenter. Det vet ju ingenting om hur intressenter finns. Det kanske är så att man måste först ha en handlingsplan och ha en möjlighet att prata med olika människor i olika lägen efter ett avtal med Luftfartsverket, som man kan alla spelreglerna. Jag tycker inte så att yttra dem den biten, för den är fortfarande inte varit fram i diskussionen hur detta spelet går till för att få tag i olika intressenter för att gå vidare. Det finns faktiskt flera flygplatser ute i Europa som drivs av andra intressenter och mycket lyckosamma, beroende på att de har lagt om verksamheten med lite något annorlunda inriktning och annat entreprenörskap. Det är ju så man försöker rädda Saab med lite annan syn på entreprenörskap också.